que le cheval en son sortie, il n'y a pas accès. Il est en train de dire, mais pas un Viens, c'est nul! Viens, c'est nul! Et vous, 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 Då är
Det känns efteråt.
ringer på Hongkong och du ringer på Hongkong. Ner! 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 Här inne! Innan får du ha! Nej, innan får du ha! Ja, okej. Men det gör ont på mig. Abdi! Var har du testat den här? Vi ska ha med! Max! Mer rörlighet! Vill ha mer boll på fötterna! Kör vi! Ja, ta lite längre ner! Bra! Bra! Andra, andra, andra! Ja då! Stanna inte du. Ja, Abdi, Abdi, in i fickan, eller Felix. Titta Felix. Balansen! Felix! Abdi! Abdi! Du orkar ut! Rövig! Andreas direkt! Andreas direkt! Ja, gå, gå! Gå, Andreas! Bra, Andreas! Bra, Felix! Ja, Felix igen! Bort det där, bort det där! Yeah.
liksom hålla sig. Ja då! Du! Johan, höger mitt!
kan ta det. Tomme, Otis, sittande, Max, Erik, längst fram. Rätt, Elias. Du, Otis och Elias. Hallå, vi ska inte skjuta in. Nej, vi vill ha bort. Vi vill komma in matchen om en igen. Kör! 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 Kom igen!
Ja, gå hem, släck kaste. Hitta mitten, hitta mitten. Bra damme, bra damme, bra damme. Det är jag som knäkar. Den spökar upp. Ja, Maxina. Ja, noggrann nu, noggrann nu, noggrann. Noggrann! Ta Felix! Ta Felix! Bra, bra, bra! Håll du ner, håll du ner! Det är bra, Max!
Ja,
får nicka. Eller ser han dig? Lök! Lök! Kör vi! Johan är med! Johan är med! Ring, ring, ring! Bra! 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 Rasmus! Bra! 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 Bra!
Men Maxi! Leon! Bra Maxi, kom igen! Bra Maxi, kom igen! Bra, gå nu där! Jakta rygg! Bra Maxi! Bra Adam! Bra Adam! Hej! Hej! Bra Maxi! Adam! Adam! Mycket bra skott. Lägg dig! Kör vi! Fan! Bra!